Vi står här tillsammans med arbetsmarknadsminister Hillevi Engström. Hur känns det att vara här på Hantverkarnas Nobelkväll? Det känns helt fantastiskt. Jag är helt upprymd och har sett en fantastisk utställning av de här gesällarbetena. Man blir imponerad. Vilka otroligt duktiga människor. Vad betyder hantverket i Sverige för dig? Det betyder väldigt mycket. Det är en lång tradition och det är roligt att det lever vidare, för att det behövs ju goda, skickliga hantverkare i alla tider, både goda och sämre tider. Så har hantverkare alltid en plats i samhället. Om du skulle ha valt hantverksbanan istället för den politiska banan, vilket hantverk skulle du ägnat dig åt då? Ja, det vet jag inte riktigt. Alltså, jag är så imponerad av människor som kan göra bra saker. Men jag är ju inte mycket för att sy. Jag skulle säga kanske någonting med hudterapeut kanske. Någonting sånt. Det skulle jag tycka var spännande. Vilken favorithantverkstjänst eller hantverksprodukt är det som du nyttjar? Ja, det är väl framförallt skulle jag säga frisörer. Fast idag har jag inte hunnit gå till någon och det var länge sedan. Men frisörer är väl det vanligast förekommande. Men även florister tycker jag att jag använder ganska ofta. För att blommor, det behöver man både i glädje och sorg. Tack dig så mycket. Tack så mycket.